Hej allesammans! Roger här med fler Hur du spelleder-videor. Denna video kommer jag prata om hur du hembrygger, skapar spelaralternativ med mera. Vad är hembryggning? Ursprunget till begreppet kommer från utövandet av småskaliga icke-kommersiella hemproduktioner av alkoholhaltiga drycker. Men i bordsrollspelsammanhang kan det betyda många olika saker. Till exempel att skapa en kampanjmiljö, nya regler, spelaralternativ och vilken annan funktion som utökar spelet anses vara hembryggning. Det mest vanliga att hembrygga är kampanjmiljö. Men jag har redan tillägnat en hel video hur du skapar världar. Så låt oss gå vidare direkt till nästa del, spelmekaniker. Hembryggningsspel behöver inte nödvändigtvis innebära att reglerna är unika. De flesta spelledare jag känner lånar saker från andra bordsrollspel, antingen helt eller delvis. Om du vill lägga till en känsla av lite kosmisk skräck kan du använda galenskapsmekaniken. Den finns i spelledarboken på sidan 258. Men ärligt talat, den här mekaniken är inspirerad av vansinnesmekaniken från bordsrollspelet Call of Cthulhu. I officiellt organiserat spel som Adventures League måste den följa reglerna som de står. Men när du spelar spel hemma så finns det inget som stoppar dig från att sno idéer från allt du tycker är häftigt. Möjligen kan dina spelare hejda dig om de inte gillar de nya reglerna, men det är en helt annan sak. Här kommer några exempel på några riktigt häftiga mekaniker jag ibland lånar från andra spel. Ofta använder jag den gradvisa lyckoskalan från spelet Fate eller Doctor Who-rollspelet. Till exempel, om spjuven Winnie misslyckas med sin stealth-kontroll med bara några få poäng kanske hon inte blir omedelbart upptäckt. Vakten kanske hör något misstänksamt och bestämmer sig för att undersöka var ljudet kommer ifrån. Fates poängsystem är också ganska unikt. Det påminner om inspiration, men har fler funktioner och kan lagras. Men det som är mest intressant är att poängsystemet går att användas på ett sätt för att påverka spelarnas beteenden. Till exempel, under ett infiltreringsuppdrag ser Winnie en skattkista. Det vore logiskt för hennes karaktär att riskera uppdraget genom att försöka öppna den. Men personen som spelar Winnie tvekar. Så jag ger spelaren ett inspirationspoäng om hon satsar på att undersöka kistan. Om jag verkligen ville skapa trubbel kan jag erbjuda henne 2 eller fler poäng för att fresta henne att göra det. Det finns många intressanta regler från andra spel du kan låna från, till exempel Double Cross. Utgångspunkten för det här japanska bordsrollspelet är att spelarnas karaktärer är infekterade av virus som ger dem superkrafter, men samtidigt försöker viruset ta över deras hjärnor. Så för att förhindra att detta sker måste de skapa band, eller för att använda spelets term, Loisar, vilket är NPCer som påminner om deras mänsklighet. Deras vanliga återgenereringsförmåga räddar ofta karaktärerna från att dö, så den verkliga faran för karaktärerna är om de förlorar sig själva. Innan du använder eller ändrar på regler från andra spel, tänk på följande. 5:e upplagan av D&D är rätt fri från regler, vilket innebär att det är enkelt och inte har för många regler. Jag vet att en del av er nybörjare kanske fnyser åt tanken att D&D är enkelt, men det är det verkligen. Speciellt när du jämför med tidigare upplagor eller andra tungt regelbaserade spel. Fördelen med 5:e upplagan är dess lätthet. Du kan lägga mindre fokus på stridsmanövrar och superspecifika färdigheter och lägga mer fokus på att berätta en berättelse. Om du skapar nya regler så säkerställ att de är värda att införas och att de kommer förbättra spelupplevelsen i längden. Du behöver inte skapa nya regler om det är bara något du kan lösa med förståndigt spelledande. Att lägga till för många nya regler kommer förstöra spelet. Regeltunga spel har sin plats och vissa gillar det. Detta bevisas med hur populärt upplagorna 3, 3,5 och Pathfinder är. Den senare baseras på de 2 andra. Men tänk på att lägga till för många regler kommer förändra spelupplevelsen. Kom ihåg att förutom att skapa nya regler så kan hembryggning innebära att ta bort en del av de officiella reglerna. Till exempel att hålla koll på ammunition och ransoner, eller saker som dina spelare inte uppskattar. Att skapa ett bra spel för din spelgrupp är oftast en försök och försök igen situation. Om din hembryggningsregel inte fungerar för din grupp kan du alltid ta bort den, men gör det i så fall mellan sessioner eller äventyr så att du inte avbryter spelets flöde. När jag skapar nya regler brukar jag ha det mänskliga psyket i åtanke. Regler kan vara belönande eller bestraffande. Regler som belönar spelare, till exempel att ge hjältepoäng för hjältemodiga saker, är en typ av positiv förstärkning. Belöningar kommer göra att dina spelare upprepar vissa beteenden som skapar en synergieffekt. Bestraffande regler, som till exempel att minska ett uppdrags belöning om oskyldigt folk dör, är en form av negativ förstärkning.
Eftersom de flesta människor reflekterar över ageranden och konsekvenser kanske de reagerar mer mot bestraffningar. Men vid bestraffande regler kommer spelare, baserat på erfarenhet, göra minsta möjliga ansträngning för att undvika förluster. Båda tillvägagångssätten har sina fördelar, men att balansera dem brukar oftast ge bäst resultat. En annan stor del av hembryggning är att skapa nya spelaralternativ, såsom folkslag, klass, underklass, bakgrund, bedrift eller vad det nu kan vara. Att hembrygga folkslag och bakgrund är ganska enkelt. Ibland behöver du inte ens genomföra riktig hembryggning. Du kan bara ta ett befintligt folkslags egenskapspaket och använda det som det är, eller få det se ut som att det är något helt nytt. Det går också bra att byta ut några saker från ett befintligt folkslag. Att balansera folkslags egenskaper är dock en konst. Det skulle ta en hel video att diskutera det. Just nu räcker det med att du tittar på några få självklara mönster. Till exempel, vilka egenskapsbonuspoäng som är +1 och +2. Samt att vara storleken liten hänger oftast ihop med att ha lägre snabbhet. Att vara liten i bordsrollspel brukar överlag anses vara ett hinder som kompenseras med kraftfullare egenskaper. Till exempel, att flyga anses vara en övermäktig egenskap vid låga nivåer. Men så länge du inte går för långt är det svårt att helt förstöra spelet med folkslagsalternativ. Om jag ska vara ärlig tycker jag att en del folkslag i spelarhandboken är obalanserade. Till exempel, halvalver är ganska mycket starkare i jämförelse med vanliga människoalternativ, speciellt om du väljer rätt klass. Låt oss vänta med hur du balanserar saker och gå vidare till bakgrunder. Att skapa en ny bakgrund är enkelt. Spelarhandboken har redan riktlinjer för det. Du kan använda mallen skräddarsydd bakgrund som finns på sidan 125 i spelarhandboken. Att skapa en ny klass eller subklass brukar oftast ta mer tid. Om du har möjlighet rekommenderar jag varmt att du ser Mike Merles Happy Fun Hour. Han är en av huvudpersonerna som utvecklat 5:e upplagan av D&D. Och i den här videoserien avslöjar han ofta sitt sätt att skapa nya spelaralternativ. Om du inte har tid att se den så ska jag summera det jag lärt mig. Att skapa en ny subklass brukar vara tillräckligt för att ändra hur en karaktär spelas. Du behöver inte skapa en helt ny klass, såvida inte klassens tankesystem är annorlunda. Till exempel, konceptet av en fribrottare kan passa inom ramen för klassen barbar eller kämpe, eftersom detta bara är ett nytt kreativt sätt att kontrollera folksamlingar och skada saker med imponerande bedrifter av styrka. Men om du vill skapa något helt annat, såsom en Pokémon-tränare eller på något annat sätt styra något som slåss åt den, då kommer du behöva skapa en ny klass. Det är också viktigt att basera sin subklass utifrån rätt befintlig klass, så att du inte ändrar på spelupplevelsen för snabbt. För du vill inte att dina spelare ska behöva vänta för länge för att spela som de vill. Till och med Mike Merles har erkänt detta. Han har sagt att spela som en nivå 1-trollkarl innan möjligheten att få gå upp i nivå och få spela en subklass som heter bladsångare är inte optimalt. Att vänta på en nivå kanske inte är en så stor sak, men vissa klasser får bara sitt val av subklass vid nivå 3. Beroende på spelgrupp och kampanj kan det ta tid att komma till en sån önskad nivå. Men det är också möjligt att börja vid en högre nivå när en spelar hembryggda spel. Kom även ihåg de sociala och utforskande funktionerna när du skapar nya funktioner. För jag ser tyvärr jättemånga hembryggda klasser eller subklasser folk på nätet har lagt ut som bara fokuserar på stridsfunktionerna och glömmer att strid är bara en aspekt av D&D. Det största problemet folk vill åtgärda när de skapar ett nytt spelaralternativ är att balansera dem. Men vad innebär detta i ett spel som D&D? Om vi tänker på ett spel som har fokus på konkurrens och strid så handlar det om att nyttja varje alternativ för att skapa lika stor chans att vinna när något spelas utifrån samma mängd expertis. Men D&D är ett samarbetsspel och att balansera ett nytt spelaralternativ handlar i det här fallet om hur mycket mer användbar ett alternativ känns för en spelare i jämförelse med andra alternativ. Om funktionen har fokus på att utbringa skada så är det ganska enkelt att mäta. Då är det bara att jämföra siffror med andra funktioner vid samma nivå. Men om det är en funktion som har fokus på utforskning eller något socialt blir det genast svårare att jämföra. Säg till exempel att du vill skapa en förmåga att läsa en persons livshistoria genom att bläddra genom någons kroppsdelar som om de var en bok, som karaktären Rohan Kishibe gör i anime-serien JoJo's Bizarre Adventure. I det här fallet får du jämföra klassfunktioner eller trollformler som uppnår liknande effekter. Till exempel, trollformen uppfatta tankar liknar väldigt mycket detta koncept. Sen jämför du för- och nackdelar med denna funktion. Hembryggningsregeln skulle innebära att en karaktär får veta en hel persons livshistoria, men den tar tid att läsa
och måltavlan för trollformeln skulle vara medveten om vad du gör. Om den här egenskapen går att använda endast en gång per kort eller lång vila tänker jag att den kan fungera som en nivå 3-funktion. Men att balansera ett spel kanske inte behöver vara en så stor grej när du spelar hemma. Att se en spelare hela tiden utbringa massiv skada kan vara irriterande. Men om alla får tid att briljera kanske detta inte ens märks. Det är också svårt att uppmärksamma obalanserade saker om spelare inte har något att jämföra med. Till exempel, om du har bara en helare i spelgruppen skulle de andra spelarna inte nödvändigtvis veta om helaren gör jättebra eller jättedåligt ifrån sig. Spelledaren kanske också anpassar situationen så att du inte behöver gå tillbaka till ditt skissblock och ändra på nya spelaralternativ. Så länge du inte planerar på att sprida och sälja ditt koncept till andra människor kanske du inte behöver testköra alla dina karaktärsalternativ ordentligt. Okej, det var allt för den här gången. Om du tyckte om den här videon, ge den gärna tummen upp. Om du inte prenumererat än, gör gärna det och bli meddelad när nästa klipp släpps. Roger över, Roger ut.